Okej. Tre saker du behöver för att lyckas här i livet. 1. Du behöver lära dig att ignorera hatarna. 2. Du behöver älska. Lära dig att verkligen älska att misslyckas. Och 3. Du behöver dumpa dina vänner. Låt mig förklara. Okej. Hej. Välkomna till min kanal. Mitt namn är Tommy och jag hjälper dig att bemästra social media idag. Så först och främst måste vi prata om hatare. Hatare är människor som i princip misslyckas i livet. Så vad de gör är att de sprider sitt hat och sina negativa känslor på andra. Som dig. Du kanske försöker skapa någonting intressant på YouTube och du får en massa elaka kommentarer av folk som helt enkelt är i grund och botten avundsjuka. Du behöver lära dig att släppa taget om vad du verkligen tycker och tänker kring deras tankar om det du skapar. För det du skapar är ren magi. Tänk inte något annat. Det finns en slags bild av att man får inte misslyckas i livet. Om du misslyckas, då är allting kört. När du gör prov i skolan så kan du klara testet eller du kan misslyckas. Det är ingen som fokuserar på hur mycket du faktiskt lär dig på att misslyckas. Och det är det man gör sig i livet. Det är så du lär dig bäst, genom att faktiskt misslyckas med det du håller på med. Så fokusera på att våga misslyckas, att älska misslyckas. Varje gång du misslyckas så lär du dig någonting som du inte hade kunnat göra om inte du hade misslyckats. Så, vad är det jag säger? Ja, misslyckas. Slutligen om det här med att dumpa sina vänner. Jag säger inte att du ska dumpa alla dina vänner, men jag är säker på att du har vänner som sprider väldigt mycket negativitet, som gör narr av dina bedrifter, som när du kämpar och gör någonting intressant av ditt liv så skämtar de med dig, de skojar om dig. Dumpa de vännerna. Och det här gäller även familjemedlemmar. Familjemedlemmar som kanske gör dig mer skada än nytta. I varje relation så måste det finnas ett slags ge och ta. Och så fort folk inte ger, utan ger en massa negativitet istället, bör du ha ett snack med dem. Eller dumpa dem. Och jag menar det. Det kanske är väldigt tufft att göra, men det måste göras.